tv-spelsnack. Vi skannar den alla. Nu då, på Barcelona. Dani Alves lyfter in bollen, fint! Ibrahimovic i mål! 1-0 Barcelona! Zlatan Ibrahimovic! Wow! Frälsaren har landat. Han har precis kommit in. Sidelinjen, men avslutet, fel fot här, det stink, pang bara, rätt in i lökpåsen, inget snack. 1-0 Barcelona och en svensk målskytt som...